Hur kommer det sig att du hamnade här i Puerto Andrach? Det började med att jag kom till Mallorca för nästan 30 år sedan och återvände hit med jämna mellanrum. Jag blev väldigt förtjust i ön. Sen när jag blev ensam så bestämde jag mig för att jag nog ville bo här. Och jag började leta efter ett ställe och hittade så småningom någonstans. Och sen dess, det är alltså 12 år sedan, har jag varit på den här ön. Fast du har inte bott här hela tiden någonsin? Nej, det har jag ju inte gjort, för att jag träffade min man ungefär samtidigt. Och sen blev det inte riktigt så. Så vi bor ju fast i Schweiz och reser hit när vi har tid att utnyttja ön och huset. Men ser man ditt hem från hamnen? Ja, du ser inte själva huset för det är så disigt nu. Men du kan se längst ut på klippan, allra längst ut där. Ja. Där uppe ligger huset. Mina vänner brukar kalla mig för the lady in the eagle's nest. Ditt hem på Mallorca är ju som ett... Eller som ett paradis. Det får inte använda ett sånt ord, men det är ju faktiskt så. Men är det här du kopplar av? Är det här du... Ja, bland annat. Du ska veta att jag är en väldigt privilegierad människa, så att jag kan koppla av på många platser och på många sätt. Och det är en fantastisk rikedom i sig, som inte har med pengar att göra egentligen, utan det har mer med själens frid att göra. Här kopplar jag av i tillfällen när jag har tid att åka hit. Men... Jag som mest kopplar av det är när jag får sitta alldeles på mig själv i lugn och ro, nedsjunken i en fåtölj och läsa till exempel de böcker jag är intresserad av. Eller lyssna på den musik jag tycker om, eller bara prata med min man om sånt som är väsentligt och viktigt. Det är mitt sätt att koppla av på. Men du har bott utomlands nu i 14 år. Och har inga planer på att komma tillbaka? Jag planerar inte mitt liv så. Man kan inte säga att man aldrig kommer tillbaka till någonting. Jag har ju aldrig kommit tillbaka till någonting hela mitt liv egentligen. Så kanske är det så att jag aldrig kommer tillbaka. Jag vet inte. Jag trivs väldigt bra att bo utomlands. Jag trivs framförallt bra med friheten det innebär. För Sverige är litet och med tanke på den troliga karriären jag har gått igenom och allt vad det innebär i form av kändiskap, åtminstone som det var, så har jag lärt mig att älska friheten, och därför så väljer jag att leva utomlands, åtminstone än så länge. Kanske när jag blir en gammal kärring att jag väljer att flytta tillbaka, vem vet. Ja, men tänker du på dig i första hand som svensk? Eller du kanske inte tänker att... Jag har aldrig tänkt på mig som svensk så, mer än att jag säger att svenska är mitt modersmål. Jag är ju född i Norge. Och på grund av olika omständigheter så var jag tvungen att med min mormor flytta till Sverige när jag var 2 år. Så jag är ju uppfostrad och uppväxt i Sverige. Men jag har aldrig känt mig egentligen riktigt hemma så någonstans. Alla pratar om att man måste ha rötter någonstans för att trivas. Jag är inte så säker på det. Jag har inte svårt att finna mig till rätta. Jo, sen Mark. Jag hör ju finska möbler. Alvar Aalto, känner du? Alvar Aalto, det är hans fåtöljer. Gud, vad känt. Som att komma hem. Ja, som att komma hem. Jag älskar. Men du är där en ganska lugn människa. En ganska harmonisk människa. Jag är väldigt harmonisk, men det behöver inte betyda att jag är lugn därför. Med åren så har jag uppnått en viss tillfredsställelse med mig själv som människa. Jag är nöjd med... vad jag har åstadkommit. Jag är nöjd med den människan jag är. Tycker du att livet blir bättre med åren? Absolut. Jag tycker livet blir mycket bättre med åren, därför att om man är intresserad av att utveckla sig i livet så skaffar man sig ju kunskap. Och kunskaper finns ju överallt. Det gäller ju bara att öppna sina ögon och